Jag är verkligen taggad. Jag ska till stallet. Häng på! När jag var liten var jag säker på att när det väl blir dags att flytta hemifrån kommer jag flytta till en hästgård i Skåne eller Tyskland. Min mamma förklarade att så fungerar oftast inte, man typ flyttar till en lägenhet. Men jag var säker på att hästgård ska det bli. Det blev som mamma tänkte. Det blev en lägenhet in i Stockholm city. Och nu bor jag i Jönköping och jag älskar fortfarande hästar. Och idag hängde jag med min kompis Desiree för att rida. Hästen heter Baileys, han var supersnäll. Det var så himla kul att vara på hästryggen igen. Gillar du hästar? Vill du se fler hästvideos? Berätta gärna i kommentarerna.